Hej och välkomna till premiären av Studio Brons. Och ja, idag är det alltså premiär och jag sitter här med mina eminenta programledarkollegor Joakim Nyström, Ann-Marie Eklund Lövinder. Stämmer och då? Kvällens gäst och talare Göran Aldén, a.k.a. Trendspanaren. Välkommen! Tack, tack. Alltså, nu är det så, jag menar Studio Bronx, man ska ha ett, vi har en studio, jag menar, vi jobbar med video och vi satt och sa, men fan, vi måste hitta på någonting roligt. Jag menar, liksom, det är ju så här, ja, så vi satt ner, slog våra kloka huvuden ihop, alltså kloka, och funderade, vad kan vi göra som är roligt, som våra vänner uppskattar och där det faktiskt finns någonting som man har lite glädje över, glädje av längre fram i tiden. Så vi tänkte så här, webinars. Och om vad då? Liksom. Så här, vi kan ju inte prata video hela tiden. Liksom. Det är ju, blir ju jättenördigt. Men så då, liksom så här, men webbkultur. Så under de närmaste 12 veckorna nu så ska vi köra varje fredag klockan 17.30 om någonting som har med webb att göra. Och premiären är alltså då med Göran Adlén om teorislakten. Ja, lite grann är väl inne på det spåret här idag. Okej, men take it away, Göran. Jag tar det och jag tänkte egentligen börja med att prata om fansen. Hur fansen egentligen kan agera när man ser att man gjorde en undersökning i juli 2011. Man frågar folk, har ni tänkt att köpa en iPhone 5? Alltså en produkt som inte finns. Där 35% säger, det har vi tänkt göra. Man hade byggt upp förväntningarna på ett köp som inte fanns. 700 miljoner nedladdningar på Angry Birds på 2 år. Men är det någon som egentligen har sett någon form av traditionell reklam för detta? Vi har inte sett några radioinglar, inga tv-inglar. De har inte ens ställt ut på mässor. Hur har det då spridits? Ja, genom den virala effekten. Och det här vet vi, det här känner ni till som ser detta. Men likförbaskat, vad lär man ut på högskolorna? Vad lär man ut när man pratar marknadsföring? Ja, Kotler. Man lär ut Kotler, man lär ut Porter, alla de här gamla teorierna. Glöm bort detta. Själva det som mest användning av Kotler, där man hade riktigt små barn hemma och ni vet att man ska få rätt vinkel på spjälsängen. Då var 2 Kotler helt fantastiska. Istället handlar det om att läsa boken om de moderna epidemierna. För det är det allting handlar om. Att kunna förstå hur en epidemi sprids. Jag är mycket inspirerad av Tipping Point, Malcolm Gladwell. Där han pratar just om de här sakerna. Och vad är det då som krävs för en epidemi ska kunna spridas? Ja, vissa betyder mer än andra för spridningen. Och då har man exempelvis konstaterat vid gonorré-epidemier. Det sprids inte jämnt över ett samhälle utan det är några heavy users som står för all smittan. Det krävs att det är tillräckligt smittsamt och det krävs att det är rätt miljö. Vad menar jag med detta? Ja, i alla branscher så finns förenaren. Den som alla känner till. Den som alla följer efter. För när förenaren väl bestämmer sig att göra detta, då kommer de vetgiriga, de som älskar att berätta för andra. Har du hört att det företaget eller den personen har valt att göra så? Och sen vaknar till sist säljarna in som lyckats förändra vårt beteende. Vad är det som händer exempelvis nu när Facebook bestämmer sig för att bygga en stor server halleluja? Plötsligt blir det blir den stora kommunen för serverhallar. Hur fungerar detta i verkligheten? Ja, varför skulle plötsligt alla ha en spikmatta 2009? Det är rätt intressant. Det blir årets julklapp. Men produkten lanseras redan i slutet av 90-talet. Hur kan den ha gjort detta? Ja, i slutet av 90-talet eller början av 2007 kom en svensk kille. Han tog fram en ny produkt. Han sa han hade gett spikmattorna en meditativ kraft. Och plötsligt var hela spikmattepidemin igång. På samma sätt, Rosenrot. En riktig hyllvärmare. Fram till juni 2003. Tidningarna hade ingenting att skriva om på den tidpunkten. Det fanns ingen Juholt att skriva om. Inga politiska skandaler. Och vem dammar man av då om inte Regina Lund? Regina Lund är med på första sidan. Där står Regina Lund använder mirakelpillret. Inne i tidningen har gått ett steg längre. Då står det Regina Lund äter 6 piller. Hon säger så här. Hon gillar effekten. Hon blir varm. Hon blir mjuk. Hon blir fokuserad.
och hon tar dubbel dos när hon ska på fest. Dessutom går en sexolog ut i samma artikel och säger att rosenrot är rena pipparpillret. Vad händer nu med försäljningen av rosenrot? Ja, från hyllvärmare så går den upp som etta bland sålda naturläkemedel. Vad var det så? Vi såg den virala kraften. Vi såg den virala kraften som drogs igång. Storyn. Det handlar om det vi har hört på seminarier de senaste 2, 3, 4, 5 åren. Storytelling. Men hur funkar detta i praktiken? Ja, vad ska man göra när allting är gjort? Tittar man på vodka så har i princip varenda vodkasort gjort. Alla smaker, man har gjort rock'n'roll edition, man har gjort limited edition. Man har gjort i princip allt. Men då kommer ett amerikanskt företag på. Vi tillför det mest naturliga till vodka. Och vad är det om inte proteinpulver? Så desto mer man dricker, desto mer växer man. Säg nu ni, ikväll skulle jag ut på krogen. Ni skulle beställa in en vanliga GT. Men då säger bartender till er. Jag tycker du ska ta en proteinvodka istället. Skulle ni bara säga, ja men gör det. Eller hade ni ställt några följdfrågor? Med all säkerhet hade ni ställt följdfrågorna. Och efter detta hade ni säkert spridit detta på olika nätverk. Berätta för kompisar, jag har smakat en proteinvodka drink. Så vad var det företaget skapade för någonting? De skapade en nyttig vodka och en story. Men nu ska vi gå ett steg längre. Vi ska gå ett steg längre. Vi ska börja prata om story branding. Och vad är då story branding? I min värld, ja, vi inser plötsligt att vi äger inte vårt varumärke längre. Utan när vi gör detta så är det lika bra att överlåta detta till våra kunder. Vad är det då allting handlar om? Ja, allting handlar om att få länkningar. Allting handlar om att få länkar i allting som vi gör. Vi överlämnar alltså allt ansvar till kunderna. Det är nu det gäller att börja tänka till. Det är nu det gäller att börja tänka som GrowPro har gjort. Som är för mig ett riktigt, riktigt storybrand. Det är ett storybrand där det sprids av hela GrowPro-kulturen. Visst kör de traditionella reklamfilmer som den här. Men det viktiga är, det är alla som vill dela storyn, som vill bygga varumärket. Alla de människor som då lägger ut sina små filmer på Facebook, som berättar stolt att de använder en GoPro-kamera på Instagram, som lägger upp små bilder på Pinterest. Det är de som skapar hela varumärket. Det är det som är värt mycket, mycket mer än all reklam. Det är de som skapar med varumärket. Vdn på Under Armour säger så här: jag är en gammal man, så det är inte mitt varumärke. Då är det bättre att överlåta detta till alla kunderna. Och det gör de fullt ut. Han inser att det inte är han som äger varumärket, utan det är kunderna. Man låter kunderna dela med sig. Man låter kunderna twittra om dem. Man gör olika aktiviteter där man visar att vi har överlåtit varumärket till våra kunder, de viktigaste vi har. Det är väl lite grann som en kvinna på McDonald's sa, att varumärket måste kunna visa känslor. Man måste kunna visa de emotionella värdena. Vi måste visa engagemanget. Vi måste visa passionen. Så vi måste börja tänka i termer av storybrand, där kunderna berättar historien. Kan man då översätta detta till konsultbranschen? Kan vi göra detta? Ja, jag lever själv som konsult. Och hur jag resonerar på detta, det är väldigt enkelt. Jag twittrar, jag är med på Facebook, jag är med på YouTube. Men jag försöker framförallt säga saker som gör att andra kan prata om detta. Jag blev så less plötsligt, jag hade shoppat ganska mycket på nätet senaste tiden. Jag blev så less på all den här bruna wellpappen. Så jag skrev så här förra veckan: när ska e-handelsföretagen fatta att de ska satsa på lite snyggare emballage
och hittar själv på min hashtag läs på brun wellpapp. Och plötsligt drog det igång en jäkla diskussion bland e-handlarna som sa det är för dyrt att satsa på någonting annat. Sen kom kunder och höll med mig som också var less på brun wellpapp. Sen lämnade jag detta. Men vad hände? Plötsligt började e-handeln själv diskutera det som jag hade sagt. Plötsligt börjar man diskutera förpackningarna. Det är så jag tror vi måste tänka. Det är så vi måste göra, sätta fart på brasan. Jag har också tittat rätt mycket, försökt analysera lite grann på vad som har funkat för mig med Twitter och Facebook. Sen ett tag tillbaka lägger jag ut rätt mycket mjuka värden på Facebook. Det här handlar om modet att förverkliga sina drömmar. Men det intressanta är, på den här så fick jag 113 gillande, men jag fick 38 som delade detta. Det är det som är intressant när man får spridningen. Jag har sedan några månader tillbaka lagt ut små filmer. Det är inte imponerande nu. Det är 8000 tittare. Men i min värld som föreläsare så behöver jag kanske nå 300-400 personer för att jag ska kunna få en bra beläggning. För att jag ska kunna uppfylla mina mål. På samma sätt som jag pratar om GoPro så försöker jag låta andra diskutera vad jag säger. Jag behöver inte själv vara med i hela min diskussion. Så hur sammanfattar man då detta med mina mycket små enkla regler? Den första är, skit i att analysera så himla mycket. Det är inte så himla viktigt för mig egentligen hur många som tittar på filmerna. Det är inte det allra viktigaste. För mig är det viktigaste. Det är att jag tittar i min iCal och ser, jag har så mycket beläggning som jag vill ha. Har jag det så misstänker jag gjort någonting som är rätt. Det räcker för mig. Min andra punkt är skilj på kanalerna. Vi skickar ut samma budskap på Facebook och Twitter på varenda jäkla kanal som går. Jag tycker vi måste se att det är olika sätt att kommunicera. Vi måste ha olika sätt att kommunicera på de olika kanalerna. Bry dig inte om hur många vänner eller följeslagare du har. Det är egentligen helt och hållet det är ointressant att säga detta. Det viktigaste istället är att säga, har du vänner och följeslagare som vill dela med sig av det du säger? Min femte punkt är, var sparsam med uppdateringar. Jag tror att ett av de största riskerna idag är att vi blir lite överexponerade. Vi ser en del som är lite grann pannkaksmarodörer. Man ser de här som går ut på Facebook en lördag morgon och säger idag tänkte jag laga pannkakor. Strax efter kom, nu knäckte jag äggen. En liten stund senare kom, nu började jag vispa. Hur intressant är egentligen detta? Eller varför lägger människor en bild på 30 liter kantareller? Det är inte helt ovanlig syssla att folk plockar svamp under hösten. Men måste vi se en inflation på kantarellbilder? Min sjätte punkt är, var glad, sprid glädje och försök få in passion i precis allting som du gör. I allt du gör på detta sättet. Det är det som gör att du kan bygga ett storybrand. Med en storybrand och bygga storybrand, att överlåta allting till kunderna, det är inte det enklaste. Så min åttonde sista punkt är, om det är svårt för andra, då är det bäst att göra det själv. Det var mitt lilla bidrag i premiäravsnittet av Studio Bronx. Tack ska ni ha. 15 minuter höll jag också. Spot on, jag är jätteimponerad. Nu ska vi alltså... Tack, ska jag säga. Vi ska kolla ett inslag som Petter och TDH var ute och gjorde vid Tekniska museet. Och efter det så ska vi faktiskt ha en paneldiskussion. Så att medan ni tittar på vad som händer på Tekniska museet, passa på att fundera. Har du några tankar eller reflektioner som du vill att vi ska lyfta i den här samtalsstunden som vi ska ta efter inslaget? Och då, vi håller koll på Twitter och på livechatten. Så hashtag Studio Bronx. Hashtag Studio Bronx, tack. Så syns med ett ögonblick. Ja,
Jag är på Tekniska museet för det första avsnittet av serien Nils prylar, där Nils har valt ut kul prylar från magasinet på museet. Så det enda som saknas nu, det är faktiskt Nils. Så hoppas han kommer. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Nej, men hej Nils! Just det, idag är den stora dagen. Nu har vi, ska vi in i magasinet och kolla på en sak som du kanske kommer ihåg själv. Jag vet inte hur gammal du är riktigt, vi får se. Det låter väldigt spännande, då kör vi. Ja. Nu är vi nere i magasinet och jag har tagit fram en kompisdator ifrån mitten på 80-talet. Jag vet inte om du minns. Så här ser den ut i varje fall. Det här är tangentbordet, alltså datorn är inte med här. Datorskärmen som var grön, det blir brun sen också, själva skärmupplösningen då. Men vad som är kul här, som man liksom ska glädjas åt, det står utplåna istället för delete, det står avbryter, liksom start, stopp. Det här var alltså en svensk tillverkad dator. Så den här gjordes då av Svenska Datoraktiebolaget, det gick i konkurs och så var det SLT som sålde det sen. Och som sålde datorn till Telenova. Det var Tele som tillverkade den. Alltså det är ju ett, staten och kapitalet har gått ihop, precis som man har gjort i många lyckade sammanhang. Men det här är ju så att omvärlden blev globaliserad och åkte förbi alltihopa. MS-DOS, som inte den här var kompatibel med egentligen, det var ju det som eleverna mötte när de kom ut på arbetsplatserna. Så att det här det fungerade på skolan men inte utanför skolans värld, och det ju, var ju inte bra va. Och sen så var namnet Kompis, alltså Computer in School eller något sånt där, förkortar man till Kompis, men det där blev ett bra, läroboken hette Bli kompis med din kompis. Och Telenova som kom ut och hjälpte skolorna, de sa vi är gänget som ställer upp för en kompis. Och när jag såg alltihop på det här så tänkte jag att då googlade jag på någon grej som jag själv minns ifrån den här tiden. Jag gick inte datorutbildning, och då så printade jag ut nu i morse Rör inte min kompis. Du vet, SOS rasism eller vad det heter. Och det var precis med i valet då. Så att alla partiledare hade kompisknappen här. Jag vet inte om eleverna tyckte det var roligt, Rör inte min kompis, om de hade den knappen på sig när de satt på datalektionerna. Jag vet inte hur det gick. Du har lekt med den själv någon gång? Nej, jag har inte gjort det. Jag brukar visa den här nu liksom, som exempel på svensk datakultur. Så jag själv är ju... Jag gick inte datalin. Det var ju bara... Då var ju, på 80-talet var ju liksom data någonting för de som valde data, inte för alla. Så var ju, så såg ju världen ut då. Måste ju fråga, favoritdatorn? Det vet jag inte. Det är väl min iPhone som jag har nu. Den älskar jag. Min iPhone, yes! Där har vi det. Så egentligen ska man sätta iPhones i skolorna nu, är det det du menar? Jag vet. Ja, det är det. Alltså, ska man fråga om framtiden ska man inte gå till museer. Wow. Utplåna. Utplåna. Jag skulle ge... mycket för att ha ett tangentbord med utplåna. Det är ju ascoolt. Det är så jävla coolt. Och som hade lite effekt också. Det ska ju vara en killstreck 9 liksom. Det är ingen så här halvmesyr liksom, att det går att recovera eller liksom återhämta, utan det utplåna på brun skärm med gul text. Gul text, ja. Väldigt text. Mycket senap där. Det var ju väldigt ergonomiskt, konstaterade man på 80-talet. Mm. Bra för ögonen. Skulle ju tillbaka till det här med grafik, har alltid varit väldigt skumt alltså. Alltså, jag tyckte det var ju så här i efterhand. Alltså, när jag gick på högstadiet så hade jag valt data. Liksom. Och då var det liksom så här kommandorrummet, och där var det kommandor 64. Och sen i rummet bredvid så var det kompisrummet. Och det stod ju där på dörren dessutom, så här kommandorrummet, kompisrummet. Och det känns alltid som så här nedbyt att få gå in och sätta sig i C64-rummet. Jaha. Det var ju det som i så här, efterhand så inser man ju fan vad fel jag tänkte. Det var det coola. Ja, men det fanns ju GUI. Alltså det fanns ju i kompisdatorn, så fanns det ju liksom så här menyval, och det var ju så lyxigt liksom så här. Medan när man satt och i C64, då var det ju DOS liksom, så då fick man ju faktiskt skriva kommandona. Det var ju go to 10 liksom. Mm. När man ville slänga igång en loop så bara du. Men det är det som är på riktigt. Ja, men det är ju det. Nu i efterhand så här 20 år senare så bara
Ja, command line rules fortfarande. Det. Men några reflektioner på Görans presentation. Ja, superintressant. Sen är det ju några saker som jag funderar på, och det är ju det är lite som kom i inledningen. De här böckerna du refererar till. Jag är ju gammal systemvetare och det är länge sedan. Mm. Vi läste inte de där, kan jag ju säga. Men vad handlar Kotler om du skulle... På 30 sekunder. På 30 sekunder handlar det väl egentligen att... Den stora biten är väl egentligen att som företag så har du all kontroll. Det är du som bestämmer. Han har sina klassiska 4P. Mm-hmm. Pris, plats, produkt och promotion. Det är det man säger, man styr, man gör en marknadsföringsmix. Och sen hade man kontroll på detta. Och det som är intressant, det är väldigt många som tror fortfarande att man har kontroll över det som händer. Mm. Det är därför vi sitter nu i början av året och har en förbaskad massa strategimöten. Vi skriver planer. Vi skriver jättelånga planer på saker som vi vet redan från start inte kommer infalla. Det är som budget alltså. Ja, men det är precis detta. För vi är så fast i detta. Vi gör marknadsplaner. Vi tror vi kan styra framtiden. Vi glömmer bort att idag har vi inte kontroll över vårt eget varumärke längre. Mm. Det är egentligen det som är, som jag ser, i alla fall den stora skillnaden. Mm. Så det var därför du då gick till liksom kopplingen med GoPro och Under Armour, där man har två så distinkta varumärken där man liksom så här uppmuntrar folk att gå wild. Ja, och man måste kunna tillåta detta. För tittar man på det här epidemier, vi vet inte riktigt vad som tar. Vi vet inte riktigt när saker och ting tar. Och tar man det här exemplet nu, vi tar i stora perspektivet med Facebook och serverhallen i Luleå. ABB tjänar ganska mycket pengar på detta. De levererar mycket. Men det är inte de som har tagit kontakter med Facebook. Utan det är Facebook som har själv letat upp detta. Billig energi, bra klimat. Mm. Nu får man spin-offer på detta. Och jag hoppas att ABB är duktiga på att dra nytta av detta. Mm. Och det är väl det som mycket av våra konversationer handlar om på sociala nätverken. Vi vet inte riktigt när saker och ting tar fart. Gary Vaynerchuk går ut och säger att han tror att Pinterest kommer att ha 20 miljoner i slutet av året. Idag är det 2 miljoner som är med där. Bara att han säger detta i sin, så ger kanske ytterligare några 100 000. Bara att han öppnar käften och säger det. Mm. Mm. Men det jag undrar, för att det som skiljer lite sådär från Kotler-teorierna, som tidigare var så här, ja, vi har en säljare, och så har vi en köpare, så har vi en transaktion, väldigt såhär linjärt, och såhär, sändare, mottagare och brus. Mm. Och nu så är det sändare, mottagare som blir en sändare, som skickar vidare, och liksom allting är upplöst. Men det verkar inte kännas som att det har kommit upp några nya teorier som liksom har ersatt de gamla, utan det är snarare att man konstaterar att det mesta är upplöst. Ja, men vi har väl kommit så långt att vi har vänt på lite pilar. Det är väl på den nivån, och så har man försökt göra ganska komplext. Och det är väl också det typiska när man då har varit med lite tag i detta. Man börjar se, när är det någonting nytt? Ja, då försöker man skapa väldigt mycket obegripliga teorier. Det är egentligen det man kan sälja som konsult. Då gör man lite teoribildning av detta. Ja. Vad vi behöver göra nu, det är att vi måste komma ner i verkligheten. Vi måste komma i skiten. Om vi kör deduktion, bara kolla, hur funkar egentligen att börja mäta? Så här, vad får man likes på? Vad får man kommentarer på? Ja. Men det ligger ju också väldigt nära varandra, så det är väldigt svårt att förutsäga när det blir hissa eller dissa. Det är ju otroligt smal spång man måste befinna sig på där. Ja, men det är rätt intressant att titta, om vi kommer ihåg från sommarens Almedalen, när Aftonbladet kom ut med ditt Littorin del 2. Vad hände i början? Var det faktiskt rätt mycket som var mot Littorin? Vad hände efter ett kort tag? Sen kom hela strömmen mot Aftonbladet. Mm. Och det blev det bestående. Mm. Detta hade inte Aftonbladet kalkylerat med. Nej. De hade kalkylerat med det första scenariot. Det som var ingången på hela den här Littorin del 2. Vi vet inte vad som händer. Mm. Mm. Jag har liksom... Just också det här med när... Jag vet inte riktigt hur jag ska formulera, men någonstans är det att tid är ju en faktor. Mm. Och när man tar kommunikation och marknadsföring och hela det paketet, så är det alltid så att man försöker oftast slå sig igenom. Alltså, i traditionell
PR och marknadsföring så har det ju varit det här att vi måste ha en sån slam dunk så att vi slår oss igenom bruset och vad heter det, så att vi får den där helsidesuppslaget som vi så gärna vill ha. Yep. Men alltså om vi tittar på hur nätet beter sig så är ju nästan det kontraproduktivt för att jag med den här trögheten, alltså, det är, alltså nätet är ju som det är sänkt i sirap liksom. Mm. Ja, men det är väl det vi ser just när man tar med sig de här gamla teorierna in på nätet. Om vi tar då Kotlers teorier in på nätet, när vi ska ha massiva satsningar. Det är det vi ser då när företagen som inte har den här kunskapen riktigt, då gör de det precis enligt gamla skolboken. Och då får vi nästan en backlash istället. Vi får en ännu större backlash när de satsar hela på det här repetition, repetition, repetition. Mm. Ja, men ändå, sociala medier, menar att företag i allmänhet underskattar den kraft som finns i spridningen av produkter och ja, information? Ja, absolut. Mm. Absolut. Men hur ska man lära dem det då? Ja, men framförallt tycker jag att börja med att säga ja. Börja äntligen säga ja. Var med. Testa sig själv. Var på hugget. Mm. När jag hade min diskussion med det här med Bruna Bell-pappen så blev ganska mycket diskussioner. Så var det en e-handlare som hörde av sig och sa bara liksom, testa oss. Vi är så bra som du säger att vi ska vara. Mm. En e-handlare gjorde detta som stack ut på det här sättet. Fler sådana som är med, som är på hugget. Istället gick man i försvarställning väldigt snabbt. Istället för kanske ställa följdfrågan till mig. Men hur menar du då? Att man säger att man vill ha konversation. Men egentligen så var man väldigt, väldigt i den här diskussionen. Fast i de här gamla ramarna. Mm, för det kan man ju konstatera att det är svårt att få till en dialog med företag. För det är, man har ingen som man vänder sig till. Man har ingen måltavla liksom, som man kan prata med. För det är väldigt få som har utsett någon kommunikationsansvarig för. Oh ja. Jag hade en föreläsning för en av de stora bankerna. En timme innan min föreläsning så gick jag ut på Facebook och jag gick ut på Twitter och kollade vad hade kunderna sagt. Jag inledde med att lägga upp detta och det var ganska hård kritik som var mot den här banken. Och så frågade jag, liksom, då pratade jag träffades marknadsavdelning, deras informationsavdelning. Ingen visste vem som skulle svara. Så då valde man att inte svara. Alltså hade man släppt ut hela den här epidemin, den negativa epidemin. Mm. Och man stod och tittade på det. Mm. Ja, mer, alltså, jag är nyfiken mer kring epidemier. Finns det någon chans att förutspå det? Eller är det liksom att man bara konstaterar att nu är en epidemi lös och så får man hantera det? För jag menar, alla vill ju ha den där viralen. Liksom. Precis. It went viral. Ja, precis. Så gör vi en viral film. Så har vi på vår... Okej, den ska bli viral. Ja. Jag tror framförallt detta att det handlar egentligen om att prova. Att de allra flesta saker vi gör är egentligen förluster. Det är lite grann som man säger, ett idrott... Vi tittar i idrottens värld. Så nästan 99,9% av alla som håller på idrottar, de är förlorare. Det är ganska bra sätt att se på det. Men det är ju detta. Men likförbaskat så ger man sig in och spelar nästa match. Trots att sannolikheten är rätt stor att man ska åka på en ny förlust. Det menar jag måste vara företagens filosofi också. Att man måste våga testa mycket mer. För idag är det väldigt många som säger, nej men vi testar inte, vi ger oss inte ut på nätet. För vi kan inte hantera det. De är rädda för att misslyckas. De är rädda och då gör man ingenting. Mm. Då spelar man inte matchen. Nej. Och det är väl lite grann det som jag tycker man måste göra. Vi måste utsätta oss, vi måste prova, vi måste prova oss fram. Till slut vinner vi. För det brukar vara mitt budskap också när jag är ute och pratar för säkerhet. För sociala medier är ju också mycket säkerhetstänkande. Men, och just det här som du säger, att det är viktigt att man väljer en kanal, att man provar den och att man är uthållig inte minst. Man kan liksom inte ge upp när det inte gick första gången, precis som du säger. Okej, utan då får man prova igen och man får ändra, skruva lite på det. Ja, och sen så tror jag ibland att det har varit väldigt mycket i den här världen att man ska prova allting så himla snabbt. Mm. Jag har då valt att kanske inte göra det själv, att det är lite mer trögrörlig. Och lite grann utifrån, tittar man på en klättervägg. Vi ser en som är rutinerad klättrare och vi ser en orutinerad klättrare. De två ska tävla. Vad gör den orutinerade klättraren? Den orutinerade klättraren börjar klättra direkt. Ramlar ner ganska snabbt. Vad gör den rutinerade klättraren? Faktiskt tittar lite grann, tittar på väggen. Hur ska jag ta mig upp? Jag tror vi måste göra detta
vi måste först ha en liten fas där vi tänker igenom hur ska jag uppträda, på vilket sätt ska detta, sen öser vi på. Mm. Men förutsätter inte det lite att man tittar på orutinerade klättrare som ramlar ner också, att man lär av andras misstag? Ja. För att det krävs ju ändå att det är någon som faller så att man liksom kan utforska landskapet. Ja, och det är väl också lite grann att titta på detta. Jag tror att det handlar mycket om, ja men då ser, när Juholt gav sig ut på Facebook så var väl mindre lyckat. Men man skulle börja fundera på, vad skulle han gjort istället? Hur skulle vi ha gjort detta? Nu gjorde vi mycket ett konstaterande, det var fel agerat. Men inte, vad skulle man gjort istället? Nej. Men är det inte också så att folk gillar misslyckanden? Det är det vi vill se. Vi vill ju se. Jag menar, det är ingen slump att det här med AFV är en av de mest populära tv-serierna. America's Funniest Home Videos. Folk skickar in sina bloopers liksom, när de har helst ramlat och slagit sig riktigt duktigt. Och det ser ut som någon håller på att dör varenda gång. Men det är lite Darwin över det hela. En del av dem kommer säkert aldrig återkomma. Men det är sånt vi tycker om. Det kanske är det vi ska ha mer av. Finns en liknande. På Facebook finns faktiskt en grupp som heter Dr. Status. Och det är såna här fail-uppdateringar som är kär favorit som man går in och kollar på. När jag... Eller hur? Eller slutet på långfilmen när de visar alla konstiga saker som man gjorde under inspelningen. Så det är liksom highlights. Ja. Men alltså, jag är lite inne på spåret här. Att lära sig, alltså, mycket det här att lära sig att simma. Alltså, det är en klisché, men liksom det går ju, det är väldigt få som lyckas lära sig att simma teoretiskt. Liksom. Man måste dra sig några kallsupar. För jag är lite inne på Jockes spår där. Men att när du... Jag menar, sociala medier. Jag menar, nyckelordet är social. Liksom. Det gäller att interaktion. Och, alltså, jag har faktiskt väldigt svårt för att kommunicera med varumärken. Men däremot har jag jättelätt att prata med människor. Ja, visst. Och det är ju någonstans där att när du kommer, och det är lite grann där skillnad, alltså min drömorganisation, det är ju någonstans där att ha, där alla är tillgängliga, pratbara, likadant som de är på riktigt. Mm. När det inte liksom, du bygger de här kommunikativa murarna runt folk. För jag menar, när du pratar med någon, det är väl liksom så här, jag menar, vem är intressant? Experten som sitter på kunskapen eller som bygger de här coola sakerna eller gör de här roliga prylarna. Mm. Eller den här kommunikationsmänniskan som liksom sitter och läser innantill. Ja, precis. Det är lite nyckeln så att medstore branding. Det är väl där vi har den här utmaningen, för att väldigt många på de här företagen som vi pratar om är nyfikna. Många av individerna är nyfikna. Mm. Men så vill man ändå kunna styra det från en informationsavdelning på det klassiska sättet. Istället för att låta många vara ute på de sociala medierna och lita på att de här personerna faktiskt bidrar med något som är bra. Det är det vi måste göra. Vi måste bara lita på folk. Men det gäller ju att kunna ladda också med rätt grejer så att folk pratar. Man har ju ändå en ambition om att folk ska prata rätt om sin produkt, att man har någon plan. Ja. Och inte bara släpper det så här. Ja, får se om de pratar lite. Ja, så. Men jag menar, om de inte pratar rätt i sociala medier så pratar de inte rätt när de sitter med någon person och pratar på flygplanet eller? De har samma problem. Det är exakt samma sak. Färre. Det handlar mer om en intern kommunikation. Men en sak jag funderar på, som kanske du vet mer om, de här sponsrade historierna som finns på Facebook, som är då länkar till produkter. Är det någon överhuvudtaget som någonsin tittar på de där bilderna? Jag kan inte påminna mig att det är någon som har klickat på sån länk. Och det är som jag säger, det är ytterst få. Så en massa företag jag har lust att bli vän med. Ja, fast å andra sidan, folk, det finns människor som svarar på Nigeria-brev också. Ja. Sant, jo. Så jag menar, det vi likställer alltså, vadå? Företag sidor med Nigeria-brev. Ja, men du vet ju inte vad som döljer sig bakom länken. Det kan ju vara vad som helst. Men inte bara, alltså det här, liksom, det är väldigt svårt att förutse vad folk triggar på. Och framförallt, alltså det häftiga med liksom både, framförallt Facebook, det är ju differentieringen. Mm. Det är ju detta fantastiska smörgåsbord, liksom. Mm. Förutom då när man börjar ge sig in i liksom så här, när saker och ting blir av moraliska skäl blockade liksom. men utöver det så är det ju gigantiskt. Och det är ju någonstans där att, ja, men det finns verkligen en grej för varje person. Nu sitter de och vinkar där borta och tycker att jag ska, nu är det dags att runda av. Just, ja. Ja, oj. Det var ju synd. Så där. Jag bara, oj vad fort en halvtimme går. Jo, vänta, jag har bara en sista fråga. Ja, nej, men det var en sista grej till Göran, som det var den här regler på slutet. Det var just den första som var väldigt slagkraftig. Skit i att analysera för mycket. Oh. Så här, funkar det så funkar det. Men då undrar jag lite som en så här motfråga. Hur upprepar man en succé i så fall? Ja, det är väl det som är svårt. Och där ser vi framförallt, tycker jag, i den traditionella tv-världen. Där man inte kan sluta i tid.
Man är så fast vid detta i de här gamla formaten. Man vevar ut så mycket man kan. Osäkerheten. Och där, jag tycker att tv-branschen är kanske en av de mest konservativa branscherna som man ser just detta. Där de går ut från succé. Och gör man succé i en kanal med ett matprogram, då gör man ett snarlikt i nästa. Man är feg, man vågar inte göra någonting själv. Ja. Sen tror jag att man hela tiden ska vara lyhörd. Det kom ut en bok för några år sedan skriven av en reklamman som heter Jan Cederqvist, som har många år på nacken. Han skrev i inledningen i boken ungefär så här: i början visste jag ingenting om reklam. Sen skrev jag en bok om reklam och nu vet jag ingenting om reklam. För han menade liksom när han hade upprepat saker som hade fungerat för det ena företaget och gjort snarlikt på något annat, så fungerar det inte. Okej, så teorierna är egentligen till för att få oss att sova gott om nätterna istället för att hjälpa oss. Ja, sen gäller det väl just när man säger mycket, det är timingmässigt. Det är snabbheten. Och det är att våga testa saker mycket, mycket mer live. Det tror jag liksom, att våga testa. Jag hade en föreläsning för ledningsgruppen på ett bilföretag. Lade ut en fråga, de hade en paus på 45 minuter, så liksom att jag går ut och twittrar och ställer om det är någon som har någon synpunkt på ert varumärke. På 45 minuter hade jag fått 42 kommentarer. De trodde det var noll. De förstod inte att de själva hade ett intressant varumärke som skulle vara intressant att diskutera. Så jag tycker man ska gå mycket mer på magkänsla. Jag tycker att man ska våga chansa mycket, mycket mer. Och se detta, testa live. Jag tror det är det som är framgången. Ja, men det kanske är lite som sociala sammanhang också. Att du kan inte gå in med en plan och förvänta dig att du når dit i slutet av kvällen. Utan du stöter på olika konstellationer med människor. Händer olika saker. Och sen så får man men det jag tycker är så befriande skönt att få sitta här. Nu har vi dragit över 7 minuter över tiden. Vad som var planerat. Hade vi gjort detta på SVT hade det varit en katastrof för tablån. Någon hade väl förmodligen fått sparken. Någon hade förmodligen fått sparken och alla hade gått och skrikit här med sina och fått varit i upprorstämning över detta. Jag tror vi måste våga släppa alla format mycket, mycket friare. Ann-Marie, den sista tanken. Och sen fick jag Jardenberg... Hej Jocke. Frågade liksom shit, vad ni ser corporate ut. Var är soffan? Och det är liksom de sitter och skärmar. Jag har ingen bild på dem. Men det var ju någonstans så här, vi vill ju också lyfta, fan det är ju som vanligt liksom, eller som då på Sweet Sunday-tiden liksom, så här, vi har chatten, vi har Twitter, folk pratar på båda ställen. Vi har inte lyft en enda. Det är fredag, det är premiär, man måste ju dressa lite, så är det ju. Men jag skulle bara vilja så här, att sista tanke, och sen när vi Göran och bara, sen som avslut, vad är corporate? Jag kom på mig själv med det. Vad är definitionen av corporate? Så bara låt den vila lite och sen rundar vi av. Ja, men jag är inte så här corporate normalt, men det har sina skäl som sagt. Men ja, runda av. Det här var ju intressant att höra. Jag har väl en del erfarenheter liksom genom åren eftersom jag har använt väldigt mycket. Allt ifrån det hette Orkut och framåt. Eller Six Degrees fanns någonting som hette. Ni som är tillräckligt gamla kanske kommer ihåg det också. Så sociala medier har alltid existerat. Det allra äldsta som jag deltog i var KOM. KOM? KOM-systemet. Det var textbaserat och man skrev till varandra. Och så. Och det funkade också på sin tid. Så att det kommer alltid att finnas umgängesformer. Men jag tror precis det här som du säger, att inte vara så himla kissnöd utan faktiskt våga släppa loss lite. Ja. Ha tur med timing, ha tur med vem som sprider vad man sprider och anledningen bakom det. Så till sist funkar det. Ibland funkar det, ibland funkar det inte. Jag tror att det är viktigt. Och så tror jag också att vi ska våga göra tvärt emot vad experter säger. Jag tror det är en av de viktiga bitarna. Våga göra någonting helt annat som du tror på. Våga vara dig själv. Faktiskt är det någon som säger att bara passion får ju faktiskt saker och ting att funka också. Ja. Om du är tillräckligt engagerad så kan du lyckas med omöjliga saker. Liksom. Mm. Och få den där jättebåten att vända. Ja. Men många snackar om passion. Jag är ute på hur mycket kick-offer som helst. Alla de här vd:arna pratar om att man ska visa passion. Det är väldigt få som faktiskt gör det. Det är väldigt svårt att kunna göra detta. Det är den här dedikationen. Och det var lite grann det som jag hade som min punkt 8 idag. Tycker man att det är svårt så är det säkert svårt för andra också. Då är det bättre att man gör det själv.
för i slutändan handlar om de som orkar mest, de som är mest, man säger, träningsvilliga på detta, de som tar flest matcher, det är också vinnarna. Det finns inga genvägar. Jättetack. Så jag har bara några sista avslutande grejer, och det är att nästa vecka så är det Kristina Alexandersson som ska komma och prata om sitt 365-projekt. Och liksom de, framförallt de saker som har hänt tack vare att de har gjort någonting över ett år. En bild om dagen i ett års tid. Och liksom så här, vad hände med det? Och liksom så här, vilka payoffer gav det för henne personligen? Sen vill jag passa på, gillar ni de här bilderna som hänger bakom oss så kommer de från Photo Wall, och det blev jag instruerad att säga, så nu vet ni det. Och sen måste vi också poängtera att det blir otroligt mycket snyggare när man har en fond med man har en bild i bakgrunden. Va? Det är Kalle som har tagit dem. Det är från Kalles USA-resa i somras, tror jag bestämt. Jag lägger upp det som länk. Ja, det var allt. Det blir mer Nils nästa. Att det blir mer Nils. Vi har otroligt cool grej. Jag har ju då sett inslagen, så jag vet ju vad som kommer. Och den är att se fram emot. Men ja, tar väl och rullar slutvignetten. Och jag vill att titta på slutvignetten nu. Sitt kvar och kolla extra noga på den. Jag är grymt imponerad av den. Stort tack. Hej då. Peace out.